Jo, frustration. Känner man det ibland? Ja, det gör man. Jag är ju dietist och har i många år känt en frustration över att jag inte gör tillräckligt. Jag har jobbat som utbildare i många år och försökt att hjälpa verksamheter, och framförallt har jag riktat mig till kommunala organisationer och verksamheter. Men man räcker liksom aldrig till. Vad är det då som brister? Jo, att det görs väldigt mycket misstag som inte är för att någon är ond eller så, utan för att det helt enkelt brister i kunskap och erfarenhet. Hur kan man då få till det här? Ja, först måste vi försöka hitta ett gemensamt språk, och då menar jag kockarna. Jag menar den personal som finns runt de äldre, eller överhuvudtaget är berörda på något sätt i verksamheterna. Och ledningen. Det måste finnas kompetens hela vägen. Det finns ju inte det riktigt. Det finns inte heller tid eller pengar alltid. Så det var den lilla utmaningen. Jag pratade ihop med en kär kollega sedan många år som heter Johan Andersson, som är kock och har varit kostchef uppe i Jämtland. Och vi kom fram till att jo, men vi måste göra någonting digitalt. För det ska vara lättillgängligt, det ska vara kort, det ska bygga på microlearning eller mikroinlärning. 3 minuter. Det tror jag att alla har varje vecka. För att lära sig någonting nytt eller för att repetera sin kunskap. Så vi tvingade oss själva att ta alla riktlinjer och rekommendationer som finns och koka en fond på dem. Och den fonden är en film på 3 minuter. Och de här filmerna ligger i olika teman och som finns i ett och samma bibliotek. Och det ska vara lika enkelt som att googla någonting eller att scrolla på Instagram. Så enkelt och lätt ska det kännas. Så det är det vi menar med mikroinlärning då. Inga lösenord var också någonting som var väldigt viktigt för oss. Man ska inte kunna tappa bort sitt lösenord. Det måste vara textat och där får inte finnas några svåra ord så att man inte hänger med. Vi är alltså dietisten och kocken som försöker hitta det gemensamma språket för att vi ska verkligen kunna nå fram. Och på tal om språk, jag själv kommer från Estland. Jag förstår att inte alla är uppfödda i röda stugor i Sverige. Alltså måste vi också göra det här begripligt på ett sådant sätt så att man ibland tittar utifrån på vår mat och våra måltider. Vad är det vi serverar här i Sverige egentligen? Och även om det förändras hela tiden så behöver vi verkligen ha en förståelse för varandra. Så det ligger i det här också. Vi har ungefär ett 70-tal kommuner och organisationer som prenumererar på det här nu, som är alltså ett bibliotek som man kan ha helt öppet för alla i hela kommunen. För det är faktiskt så. Det är inte bara äldreomsorgen, utan det är även skolor och förskolor som har sina utbildningspaket här. Och när man gör ett tema så kan man göra ett test som också ligger där, och då får man ut ett diplom och då är man alltså diplomerad inom ett ämne. Ska vi kolla på hur det ser ut? Om vi tittar då på, och det här kommer se ut som en hemsida, men det är ingen riktig vanlig hemsida, utan det ligger på någonting som heter InfoCaption, som är en väldigt trygg leverantör av IT-tjänster. Så det här är alltså en nyckel som ni får om ni är prenumeranter, och den nyckeln är en och samma för alla, och det ser ut som en vanlig hemsidesadress. Så att ni kommer att se första sidan som ser ut så här. Välkommen till Foodix. Är du ny användare, ja, då kan du titta på en bakgrundsfilm, men det hoppar vi helt över nu. Vi hoppar rakt in i säker mathantering och specialkost och kollar hur det ser ut när man går in i ett av de här temana. Och då får man några nya val. Och mitt i hela scenen här så står det ju för omsorg och vård, säker mathantering. Så att vad ni ser här, det är ju att vi har lite olika målgrupper som har olika ingångar, men temat är ju detsamma. Det är alltså, vi väljer att kalla det för säker mathantering. Det skulle också kunna heta livsmedelshygien, helt enkelt. Så om vi klickar in där då, för omsorg, då kommer filmerna fram. Ni ser dem till vänster i bild. Vi har lagt dem i en viss ordning som vi tycker är bra att se dem i, men man kan egentligen se dem hur som helst. Det börjar med hygien. Vad ska du tänka på när du har med mat och måltider att göra?
Det här med olika faror, hur letar du efter saker och ting som kan gå fel i din livsmedelshantering? Värme och kyla, att laga mat tillsammans och leverans av mat. Också ett grundpaket när det gäller allergikost så att säga. Och sen en diplomering då, alltså ett test. Ett ganska enkelt test kan tyckas, men där är alla viktiga saker med. Och en möjlighet att skriva ut diplom. Och sist, men inte minst, så ligger det någonting som heter så lägger du upp utbildningen. Och det är ett ledarskapsstöd. För dig som chef som vill sätta ihop utbildningen med hjälp av våra filmer, så har du en speciell film där som beskriver det. Det är väldigt enkelt. Vi tänker helt enkelt att man ska se en film i veckan och diskutera den. Och när man har gått igenom alla filmerna så får man göra testet individuellt. Men det står allting i det här verktyget. Om vi släcker ner det här, stänger ner det här och backar tillbaka till första sidan. Ett steg till. Nu kommer vi till det som är kioskfältaren. Det är det här som är extra uppskattat runt om i landet av de som använder. Och det är det som heter måltider i omsorgen som ligger längst ner till höger. Låt oss klicka in där och se hur det ser ut. Här ser ni ett typiskt exempel på att vi blandar mat, alltså husmanskost. Det temat handlar om våra älskade husmanskosträtter och är mer liksom matlagningsbaserat. Inga recept, men vad är det här för rätter och varför äter vi dem så gärna i Sverige? Men måltider i omsorgen, den rutan längst upp till höger med tallriken. Om vi klickar in i den, det är det här som är den riktigt intressanta grejen tror jag för er alla som lyssnar. Vi har alltså gjort 14 filmer som riktar sig till alla de som finns i verksamheterna som är med och tar emot maten, serverar den, planerar måltidsmiljön, situationen. Och som utmanas ju av många olika saker som man behöver ha lite extra kunskap om. Till exempel demens och andra saker som det inte är säkert att man vet någonting om man kommer som tillfällig personal eller inte har någon utbildning. Så här ligger filmer som alla är superkorta, textade och som man kan se om och om igen om man behöver. Och i slutet så finns det ett test och ett diplom. Och samma hjälp till dig som ska lägga upp de här utbildningarna. Om du vill liksom fundera lite mer så ligger det här dokumentet sist som heter så lägger du upp utbildningar. Och där kan du liksom fundera igenom igen hur du lägger upp det. Men superenkelt helt enkelt. Och som ni ser här på första bilden, Johan och jag har klätt oss i semesterkläder. Vi vill att det här ska kännas lätt och roligt. För att om det inte är lätt och roligt, ja då drar man sig för det. Och det ska man inte göra med det här. För det här är så viktig kunskap. Vi behöver verkligen att alla som finns runt de som bor på äldreboenden eller på annat sätt är inom omsorgen. De ska ha samma rättighet till kunskaperna. Och det är därför vi har gjort det som vi har gjort. Nämligen i form av microlearning då. Jag tänker att ni kanske funderar på de som använder det här. Vad tycker de? Jag har till exempel pratat med Haninge kommun som har prenumererat på det här ett tag. Ja, vi kan backa tillbaka till första sidan egentligen. Och där finns det en kommundietist och jag pratade med henne precis inför mötet här, Jenny Vidén, och hon hälsade att hon tycker att det här är så bra för att det är kocken och dietisten. Alltså det är rätt kompetenser och att det pratar samma språk som funkar för alla. Det är ett extra plus. Och vi har också, tror jag, Malin Engström från Järfälla med oss som utvecklar måltiderna i Järfälla. Och Järfälla är på gång ut med det här i verksamheterna. Så att, jag vet inte om Malin har lust att säga några ord som avslutning till mitt pass här. Och innan vi släpper in här kan jag bara säga att självklart får man testa det här gratis om man mailar till oss. Därför att vi vill ju att man ska vara väldigt nöjd med det som man köper in. Även om det är det mest kostnadseffektiva på marknaden har vi förstått. Men det här kan man testa och bestämma sig för om man tycker att det är något för er eller inte. Så välkomna med det. Och vi har en vanlig hemsida också, foodix.se, där man kan hitta mina kontaktuppgifter. Tack Annika. Så släpper vi in Malin då för en liten kort. Så slutar jag dela så ser vi Malin också här.
Jätteintressant, Annika. Stort tack. Så Malin, om du... Just det. Hör ni mig, eller? Jajamän, vi hör dig. Vad bra. Jo, men jag tänkte bara säga lite grann om hur vi använder Fodix. Och vi har väl, i början visste vi ju inte riktigt vad som skulle funka. Men nu har vi kommit fram till att vi kör bara som du sa, Annika, en kort film vid varje APT till exempel. Och även på våra kostombudsmöten ute på varje enhet. Då har vi kört liksom en kort film och sen så kan man diskutera utifrån den. Och det blir också ett sätt att visa cheferna att det här finns och visa gärna på era APT vidare. Så att det är lite en sån här att man puffar på lite åt rätt håll, tänker jag. Och cheferna syns emellan när de träffas. De pratar ju också om att men vi har tittat på de här filmerna och det var bra diskussionsunderlag. Liksom, så. Mm. Så intressant. Mm. Förstår ni hur glad man blir? Mm. Alla dessa år med frustration, att få lov att nå ut och försöka hjälpa till, det gör mig glad så ända in i benmärgen, måste jag säga. Tack. Och det här med just med bilder och film och så är väl ett jättebra sätt liksom att använda tekniken för att tydliggöra också ju. Jag tänker på att vi ska släppa in någon, jag har väl lite efter i tiden här, men kanske någon fråga om det är någon som sitter och ruvar på något som ni skulle vilja. Ja. Jag ser ingenting, så det är... Har du någon i chatten, Pernilla, som har skrivit något? Nej, jag ser inte någon som har skrivit någonting, men det kan ni ju göra om man får någonting under tiden, så kan vi ta det. Precis, och vi har ju möjligheten att ta upp diskussionerna också. Men jag tänker just då, och det här med bild och så, just kring som med husmanskost och annat, det som vi tycker om att äta i Sverige. Ja, men nu är vi ju från många ställen. Och det är inte självklart varför man, vad är en kålpudding och vad är lingon och varför äter man sylt till kött. Och det är jättemånga konstiga grejer vi håller på med. Så att det, och filmer är ju ett snabbt media, så att lära sig. Jättespännande, det finns ju många intressanta delar. Du hänger kvar, Annika, och kommer att finnas med under dagens lopp i gruppdiskussionerna så också. Men då ska vi gå vidare här då. Stort tack, Annika, för en jättespännande presentation.